I denna säsong av Lastbilstugg är vi på Varberg Summer Horse Show och Volkswagen Grand Prix. Och vi får träffa en hel hög härliga ryttare. Vi möter personligheter som andas, drömmer och lever med hästar. Följ med när jag tar reda på hur deras liv ser ut. För den 23 oktober på Hipson är det premiär för den andra säsongen av Lastbilstugg.